Hej allihopa och välkomna till en alldeles ny video från min kanal. Idag ska vi prata om hur jag skulle vilja försvinna. Utgiven av Norstedts 2020 och skriven av Eli Levén. Han har varit aktiv både som bok- och manusförfattare sedan 2010 när hans första roman gavs ut. Du är rötterna som server vid mina fötter och håller jorden på plats. Låt oss prata om hur jag skulle vilja försvinna. Den handlar om Robin och hur han försöker hantera sin sorg och hitta sig själv igen, eller rättare sagt försvinna. Han hade en jättestark connection med en kille som heter Felix. De hade någonting speciellt och annorlunda. De kunde förstå varandra väl och man skulle säga att de var väldigt kära. De var varandras kompass. Men då dog Felix. Och Robin försökte liksom gå vidare på något sätt. Så han flyttade till New York och började leva livet genom kroppen. Det vill säga i princip att ha sex med många människor. Det finns många olika människor, också många queera människor i den här staden som också har åkt till New York för att få vara sig själva och leva ut deras sexualitet och könidentitet. Varför Robin träffar många människor med våldsamma historier. Boken tar ut det queera sökandet efter frihet, experimenterande och samhörighet, vilket har en enorm potential. Tyvärr tror jag att boken är lite kaotisk, både vad det gäller innehåll och stil. Författaren går fram och tillbaka i tiden för att liksom förklara hur Robin känner sig. Och han försöker gå vidare genom att skriva en dagbok när han berättar om sin förflutna och upplevelser i New York. Han pratar och skriver om hur viktigt skrivandet är för livet och också på ett poetiskt sätt. Frågan är hur poetisk en dagbok kan vara. Skrivstilen i första delen är ganska rå och också obearbetat. I andra delen blir det mycket bättre och författaren skriver några saker som verkligen är tilltalande och tankeväckande. Den kanske har med Robins resa genom sina känslor att göra. I första delen i New York så är han vilse, helt vilse. Och det där med att experimentera skulle jag säga är ett sätt för honom att inte tänka på Felix. Han är rädd för att älska någon igen och för att bli älskad. Även om han vill det så han letar efter en connection utan att ha några förbehåll. Han brukar ligga med kända personer, gå på fester, dricka och ta droger varenda dag. Han prostituerar sig till och med. Det är mycket sex och knark och många beskrivningar om rumpor och sex. Det i sig är inte dåligt. Problemet är att det når en punkt där det blir lite tråkigt och det liksom tillbringar inte alls till historien eller intrigen. Jag förstår att det är ett biss att illustrera Robins ambivalens, men ändå, det är inte värt det. Och romanen blir allt för lång i min åsikt. Den har knappt 200 sidor, men jag får känslan att man skulle kunna berätta samma sak i typ 100 sidor bara. I andra delar som sagt blir det lite bättre. Robin återkommer eller går tillbaka till Berlin där han bott med Felix. Och det är ett sätt för honom att verkligen gå vidare och bearbeta förlusten. Han tar sig samman och skärper sig. Då blir boken verkligen intressant. Men det är inte nog och det kompenserar inte för första delen. Idén bakom romanen är bra och jag förstår att det handlar om en resa genom motstridande känslor. Den har som sagt potential som går förlorat. Jag vet inte än om jag kommer att läsa den andra boken som författaren har skrivit. Jag har läst att den är bättre. Men vi får väl se. Har ni läst boken? I så fall, vad tycker ni om intrigen och stilen? Det var allt för idag. Jag hoppas att ni gillar videon och vi ses snart igen.